vikens president, fru Haukio, mina damer och herrar. Drottningen och jag är mycket glada över att få hälsa president Niinistö och fru Haukio välkomna till Sverige. Detta besök från republiken Finland har planerats en längre tid. Nu kan den äntligen genomföras. Herr president, våra två länder står tillsammans inför ett antal utmaningar, både på kortare och på längre sikt. Detta gör vårt möte en allvarligare inramning, men innebär också goda möjligheter till samförstånd och fördjupat samarbete för att stå ännu starkare tillsammans. Herr president, vi har Haukio. Det är en stor glädje för drottningen och mig att få ta emot er. Våra goda finska vänner här i Stockholm. För 10 år sedan gjorde vi vårt första statsbesök som Finlands president var. Besöket gick naturligtvis till Sverige. Mycket har hänt under dessa år, men Sverige har förblivit vår viktigaste partner. Under de senaste åren och månaderna har vårt förhållande ytterligare fördjupats. Detta besök infaller vid en historisk tidpunkt. Sverige och Finland Thank you. Thank you. Det här är den här projektets boksal. Det finaste jag har hört om det här runt på 10 år sedan kanske. Då hade vi en engelsk grupp här som var en liten flicka som var 8. Hon kom in och så såg hon sig omkring och så sa "This is almost the slices in Harry Potter." Almost the slices in Harry Potter. Almost. Det som är lite roligt med den tycker jag, det är att det är en som låter direkt till tal, det är liksom författaren emellan. Att han visste att det var något. Och han ser hur det ser ut. Det är en av dem som kastade sig ut genom fönstret. Den här långa skriften med bättre